Så, då är det dags igen. Nytt klipp, ny dag, nya förutsättningar. Vi kommer bara ta december det här klippet. Jag har återigen suttit och funderat lite på hur jag ska göra med klippen. Ska jag putta upp 2 månader eller inte? Men vi gör så här. Jag tänkte köra, och då när jag satt och funderade på det här om sistens så tänkte jag så här, fan, vi kör någon slags maraton här nu. Rent spelmässigt så ligger jag i slutet på april faktiskt. Så jag ligger lite efter med rapporteringen, och då tänkte jag så här, fan, vi kör någon slags maratonpryl här nu. Och så kör vi 1 månad i taget. Det kommer kortare klipp för er. Det kommer bli roligare för mig också på något vis. Vill jag tro. Så att vi kör bara december idag. Och så kollar vi fönstret i januari nästa klipp, som förmodligen kommer upp om några timmar bara. Men vi var inne och kollade på matcherna. Vi ska kolla på dem och nio på riktigt. Det är ganska mycket matcher i december, så att det blir ganska bra. Vi började borta mot Hull. Vi hade förlorat sist mot dem, så att jag ville ta en liten revansch. Det blir 1-0 för vår del på hörna. Vermaelen hänger den. Och sen så släpper vi in ett hörnmål lika så. Så att tittar man på alla 90 minuterna så var det ganska jämnt ändå. Jag får vara nöjd med en poäng. Men jag hade ju önskat lite bättre. Hall ligger 9 i tabellen innan den här matchen. Så att de har ju, det är ju inget dåligt lag. Absolut inte. Men skulle behövt 3 poäng där. Nästa match borta mot Rosenborg, och det är ju det som jag har sagt, jag har varit inne på det förut. Vinner vi mot Rosenborg och Milan förlorar mot Barcelona hemma på San Siro, så skulle vi ta oss vidare från gruppen till slutspelet. Som ni ser så har vi gjort våran del av avtalet, så att säga. Borta på Lärkendal i Trondheim. Rosenborg hade, jag vet inte riktigt vad de gjorde. Eller vad vi gjorde. Vi gjorde i alla fall kanske en av säsongens absolut bästa matcher. Vi vinner med 5-0 som ni ser. Guido Vadala, 2 mål innan 10 minuter. Han kör i sin offensiva in i mitt position. Och gör grymt bra. Daniel Sturridge och Mark Larsen flankar. Ashley Harris kommer in, flankar. Vårt kantspel är grymt den här matchen. Om jag måste vara lite petig i den här matchen och gnälla på någonting, eller inte gnälla men bara flagga till på något, så är det väl att vi får bara 9 skott på mål av 22. Men hej, det är lugnt. 5 mål på 9 skott. Ja, vad fan ska man säga. Grym match, bra resultat. Hur gick det då? Milan-Barcelona. Ja, som ni ser nu så är Milan vidare. Och det blev så att Barcelona, tror jag, de hade... Nej, det kan vi för sig se. Ja, precis där. Milan har 1-0 i 11 minuten. Sen gör Neymar 1-1 i 56. Och då tänkte jag så här, nu är det fan mer än en halvtimme kvar. Nu kan Barcelona växla upp, göra till mål, rida på vågen, gå obesegrad inom gruppen. Nej. Pauli gör 2-1 bara några minuter efteråt, och Barcelona hade ju egentligen ingenting att spela om. De visste att de hade vunnit gruppen. Det gör ingenting att förlora, det är bara en prestigesak. Men Milan ville annat, de ville vidare, och det kom de också. Så att utslagna ur Champions League, men mot ett fruktansvärt bra motstånd. Så att jag ska absolut inte vara gnällig på något vis. Jag tycker vi gjorde en bra säsong här, och vi får helt enkelt sikta på Champions League nästa år också, såklart. På tabellplaceringarna, såklart. Matchen därefter, borta mot Manchester United. 0-3. Jag har sagt det förut, det går fan inte att spela mot Manchester United. De är så jävligt bra. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har testat svinmycket olika taktiker.
Jag har ändrat inställningarna på liksom, ja, på spelidén och jag vet inte vad. Vi har ju lyckats vunnit 2 matcher då på typ 150 försök. Så ja, och på bortaplan dessutom. Fan. 34 i skott. 3-0 på tavlan. Alla deras bästa spelare gjorde det de skulle. Vi är inte ens godkända. Ingen är egentligen godkänd. Det är lite synd. Jag ska kolla i statistiken om jag skriver någonting. Eller i anteckningar ska jag väl säga. Vi kan väl bara kolla förresten en kortis. Bruno Fernandes spelar ju. Han har ju abonnerat nu på 8,1. Bruno Fernandes. 113 passningar, 105 går fram. Han får en assist, 8,1. Han spelar typ svinbra. Ibland kan jag känna så här, fan att jag sålde honom. Jag skulle haft honom nu, men han ville ju iväg. Jag fick bra pengar och jag hade, det hade bara blivit skit om jag hade behållit honom. Tvingat kvar honom, så att säga. Tredje, fjärde matchen va? Capital One, kvartsfinalen, borta mot Leicester. Viktig match. Fast styrelsen har sagt att Capital One skiter vi. Du får göra lite som du vill, ha lite kul i den kuppen. Vi har annat att prioritera. Så tycker jag ändå att det är en kupp som vi kan vinna. Det är en kupp som jag vill vinna. Även fast vi har mycket andra matcher också. Jag tycker det, jag ska inte försaka den här turneringen på något vis. Och även här lyckas vi få en jävligt bra start. Ni ser 2-0 efter en kvart och sen så håller vi det. Vi vinner 4-2. Fantastiskt. Lite surt av att släppa in 2 bollar, men jag vet inte. Vi håller på att fila på det här med försvaret. Jag får inte till det riktigt. Det går lite upp och ner som ni ser. Nästa match hemma mot Blackburn. Flopp. Flopp i år för Blackburn. Spelat skitdåligt. De ligger i princip på, där nere på sträcket och studsar upp och ner. Jag tycker vi borde ha vunnit mer. De gjorde en bra match, men jag tycker vi borde ha vunnit mer här. 1-0. 34 500 på läktaren. Ja, de får vara nöjda med det lilla de fick. Tredje matchen på slutet hemma mot Sunderland. 2-2. Ja. De fick ett tidigt mål. Vi replikerade per omgående. Gjorde 2-1. Jag trodde det skulle hålla väldigt, väldigt, väldigt länge, ska vi säga. Ända in i mål. Men de petade in 2-2. Inte helt rättvist. De har mycket boll, men vi har mycket skott. Vi förvaltar inte riktigt våra chanser. Vi slarvade bort 2 poäng. Sutton slår Manchester United 3-2 hemma. Newcastle förlorar mot Swansea hemma med 0-1. Det är ju mina 2 konkurrenter i toppen. Så det var ju kul i och för sig. Men ja. Ja, men det är kul. Jag reviderar. Det är kul. Bra. Bra resultat av deras motståndare som gör min resa något lättare. Sen så, jag har varit inne på det förut. Jag ska snacka lite taktik och framförallt lite med om Mark Larsen igen, hur vi gör med honom. Vi går igenom matcherna så ska vi titta på det. Jag har en anteckning här nämligen, det är därför som jag flaggar till på det. Näst sista matchen, några dagar efter julafton, borta mot Fulham på Craven Cottage. 5-2. Och jag är inte förvånad. Ni kanske tänker så här, fan 5-2, det är ju svinbra. Vi har spelat tight mot Fulham förut, om ni kommer ihåg det. Nu är Kaseragi 4 mål den här matchen. Jem Karacan piper emellan och gör ett mål. Himshinshi, Monchichis kusin, som ni vet, jag har nämnt det förut. Monchichi, ni vet den här lilla nallen som fanns på 80-talet. Han är mål, han är grym. Han är grym. Han skulle ni behöva titta på om ni har pengar och sådär. 5-2. Och sen hemma då, sista på Fratton Park. Det blir mycket resultat, men jag är lite exalterad, så gå igenom taktiken. Hemma mot Tottenham. Ett Tottenham som ligger på 7:e plats. Man kan ju tro då så här, fan Tottenham, det har haft svårt mot förut. De ligger på 7:e plats. De har alltså spelat ganska bra inledningsvis säsongen. Det här är 20:e matchen. Så att de har gjort en bra start. Men de förlorar med 4-1. Kaseragi mål, Ashley Harris 2 mål, Guido Vadala mål. 17-5 i skott. Harris tar matchens spelare 8,8.
Harris gör ett frisparksmål. Det ska vi kolla på. Det har vi sett förut. Jag har visat hans frisparksmål förut. Men nu ska vi kolla på det igen. För jag, fan. Alltså, när det gäller frisparksskyttet så är det Jed Wallace som har börjat växla upp och göra mer och mer frisparksmål han också. Men Ashley Harris är ju min, mitt lilla pet när det gäller frisparkar. Så där ser det ut fan hela jävla tiden. Fantastiskt. Och det är inte... Det är liksom ingen isolerad händelse heller, utan hans, fan, det blir jävligt mycket mål från honom. Skitkul, så kan man titta här på slutet. 2 mål mot Sunderland, 5 mot Fulham, 4 mot Tottenham. Då kan man tänka så här, hur fan kan det bli så jävla mycket mål nu då? Jo, nu ska vi kolla på det. Jag har tittat över mina inställningar för taktiken igen. Och nio. Som det så fint heter. Och jag har justerat ännu mer. För er som är lite med i FM-svängen, ni som hänger lite på FM-scout, ni som kanske följer någon sida på fejan eller någonting sådär, har ju sett att det dykt upp en i och med nu med VM, fotbolls-VM som drog igång igår. Kul match igår förresten, Brasilien-Kroatien 3-1. Tycker lite synd om Kroatien i och för sig. Ett litet stickspår, men det kunde lika väl sluta 2-2 där. Ah, skitsamma. Jag tycker Neymar är överskattad. Skit. Glöm det. Nog om det. Jo, i och med VM då så har det ju släppts lite nya... Det har ju liksom blossat upp lite det här med på FM då. Och VM och det har kopplats ihop lite. Och det är någon tomter då som har släppt en taktik. Som jag har kikat lite på. Kollat igenom. Han har gått igenom sin taktik väldigt noggrant. Och... förklarat varför. Jag har tittat till den taktiken och sen har jag tweakat den lite ut efter mitt lag. Men ganska mycket är ju taget från hans uppställning, och då vi tittar lite snabbt hur han har gjort det och hur jag har valt att spela. Och då vill jag ha precis som han har flaggat på till stor del. Jag vill ha ett enkelt spel i försvarslinjen. Jag vill ha ett snabbt spel i anfallsspelet. Jag vill ha mycket skott. Jag vill liksom forcera in i området. Skjuta mycket, utmana mycket. Och då ska vi titta lite snabbt på taktiken, hur jag har tänkt. Jag hoppas inte ljudet faller bort igen, för då fan blir jag skitförbannad. Då är det så här att jag har satt på keepern. Kortpassningar. Jag brukar spela antingen libromålvakt, beroende lite på, eller vanlig målvakt. Jag tycker att libromålvakten har en utrustnings en utrustningsfaktor och en accelerationsfaktor som då hänger ihop då, som just Bradley Searle inte så bra på. Så jag brukar få se lite hur jag kör med honom, men oftast kör jag som målvakt. Jag vill ha kortpassningar på honom. Ingen av de här tjongbollarna som drar upp och det blir 50-50. Båda mina ytterbackar. I det här fallet så är det Lindböl och Espinosa på ena kanten. Arnold och Webster på andra kanten. Båda har väldigt lika instruktioner. Jag vill att de behåller sin bredd. Jag vill att de löper mycket på kanten och ger understöd till ytterspelet. Eftersom de är så pass mycket högre upp än... en rak 4-4-2. Och jag vill att de tar mer chanser i passningsspelet. Inte några så Hawaii inåt. Det är ju en klassiker. Men jag vill att de försöker att hitta lösningar på ett bättre sätt. Båda mina innebackar. Kortpassningsspel. Inget konstigt. Jag vill inte ha några liksom... jag vill inte att de håller på och kladdar och håller på och meckar och ska dribbla och skit. Så att försvarslinjen. Kortpassningsspel. Försöka hålla det brett, anfalla på kanterna. Det är ju min melodi och det har varit hela tiden. Vi har en defensiv speluppläggare på mitten, och det är oftast är det Jed Wallis eller Jem Karacan som tar den positionen. Och det här vill jag att de ska ha ett mer direktpassningsspel. Jag vill inte att de håller på och kladdar med boll, och jag vill att de ska köra den fysiska delen i sitt spel, så tackla mycket hårdare. Kompisen till honom ska vara den lite mer kreativa. Jag vill att han flyttar fram ofta med anfallet. Jag vill också att han tacklar hårdare, men inte liksom, det är inte fokus prio 1.
Han ska också ha lite mer chanspassningar så att vi kan få in instick och även leverera fram till trekvartistan som vi ska gå igenom alldeles strax. Och jag vill inte att de skjuter så mycket härifrån. Oftast är ju, och jag menar, i det här läget, om vi tittar på Jim Karachan till exempel, hans långskott är ju keffa. Så jag vill inte att han skjuter så mycket, utan jag vill att han ska liksom hålla med god speluppfattning. Jag vill att han ska uthållig, han ska vara accelerationsrik, arbetskapaciteten ska vara stor här. Tittar vi på kantspelet då, om vi kan, vi börjar med, vi kan, ja, nu är Daniel Sturridge här. Här brukar jag spela Mark Larsen, så vi tittar på honom lite snabbt. Vi gör så här istället. Mark Larsen. Vi slänger in honom här. Och sen så kikar vi. Då vill jag... Nu, det har ju flaggats på att han borde köra som anfallare. Tillsammans med Kasiragi. Jag vill inte spela med två anfallare. Jag vill spela med en anfallare. Och Kasiragi är ju brutal där framme. Det har ni ju sett på slutet. Mark Larsen är ny in. Han är fortfarande ung. Han håller på att lära sig en massa saker. Jag vill inte sätta den pressen på honom. Jag vill inte isolera honom där uppe som liksom target, det är inte hans grej. Hur fan gör vi då? Jo, då gör vi så här. Just på högkanten så vill jag att han dribblar och skjuter mer. Han är bra på dribbling, han är bra på avslut, han har acceleration. Han är bra på spel utan boll, mer chanspassningar. Jag vill ha mycket instick till trekvartistan. Jag vill ha lite inspel i boxen. Han ska absolut inte gå ner till flaggan och slå massa hörn eller massa inlägg. Det vill jag inte. Så slå färre inlägg. Och jag vill att ni ska krympa ytorna runt egentligen den där triangeln. Krymp ytorna. Håll det tight som fan. På andra sidan har vi en mer renodlad Ashley Harris. Men jag har omskolat honom till en OMB för länge, länge sedan. Jag vill också att han gör samma sak. Jag vill att han krymper ytorna, skjuter mer, mer chanspassningar, dribbla mer. Det ska vara mycket utmaning på kanterna. Men jag vill även att han flyttar fram. Jag vill att ta fram honom lite mer så att vi får lite mer tryck på den kanten. Det har varit lite tomt, om jag får uttrycka mig milt. 7,42 i snittbetyg, det säger ju en del om att han har hittat en bra... Vi har hittat en bra roll för honom, så att säga. Sen tittar vi på anfallet. En offensivt spelande forward. En singel forward har jag ju flaggat till 1000 gånger. Jag vill att han håller sig i mitten. Inte ut och flacka runt och hålla på. Så att vi tappar den anfallsplatsen. Så håll positionen. Han ska hålla tätt till sina backar. Och hålla boll. Lite som en target player, men ändå som en spelande target player på något vis. Bra avslut. Han är kylig. Bra spel utan boll. Han är snabb som fan. Passar honom perfekt. Passar inte Mandzukic som vi ska spela honom där till exempel. Då får vi tweaka lite. Men vi spelar oftast med Kasiragi där. Och sen då den spindeln i nätet. Guido Vadala. Kungen av Kungsan. Min bästa spelare. Premier Leagues bästa spelare. Om jag får sticka ut näsan. Dribbla mer. Han är grym på dribblingar. Jag vill att han skjuter mindre. Växlat med skjuta mer. Det beror lite på vem vi spelar med. Oftast brukar jag ha skjuta mer. Han har bra långskott. Han har bra avslut. Mer direktpassningar. Inget kladd. Det ska fördelas ut på Harris och Larsen. Även sticka in den på Kasiragi. Och jag vill att han flyttar fram så att han understödjer anfallet. Hänger ni med? Så att egentligen ska vi göra så här. Skjuta mindre. Vi skjuter mer här. Så. Och på alla positionerna som går att ha anfall. Ska vi ha anfall. Hänger ni med? Nu har du bara anfall där. De här är ju understöd eller försvara. Men det ska ju understöda såklart. Så i princip, om man ska hårdra det lite enkelt, så är det, gör vi ett mål mer än motståndarna så har vi vunnit matchen. Hänger ni med? Så det är ett anfallsberikande lagbygge. Taktiken är i princip, vi går framåt, vi har en offensivt inställd mentalitet. Friheten växlar lite mellan fritt och väldigt fritt, beroende lite på vilka vi spelar mot. Och jag har klippt laginstruktionerna allt som oftast.
Men när jag använder dem så givetvis använder kanterna. Jag vill ströva på position, bredda spelet, uttrycksfulla såklart, spela liksom, ja, hålla boll och sådär. Men oftast använder jag inte den där alls. Ja, så att varför då på Mark Larsen? Varför spelar jag honom alltid på högerkanten och inte anfallet? Ja, för att jag tycker att jag har en bättre anfallare just för dagen. Det här är ett utvecklingsprospekt och jag har tweakat hans inställningar så att han får sin beskära del av hans skill. Hans kvaliteter, ett jävla hostande. Hans kvaliteter finns där. Jag utnyttjar dem så gott jag kan på den platsen han spelar. Han spelar ju inte där ute, OMV, utan det är en OMH jag spelar honom. Men det kommer komma under nästa påföljande, så att säga, den andra halvan av säsongen. Så ska vi testa honom som singelanfallare. Alternativet att vi kör, när vi kör en 5-3-2, då vet ni att vi har en tvåanfallare. Då kan man köra med honom där upp och se lite. Tappar vi lite kantspel, spela lite mer i mitten. Vi kan gå igenom den taktiken också nästa klipp. Det här har stuckit över 21 minuter nu, så att vi ska inte dra det för länge. Vi ska hålla det ganska kort. Premier League ligger tvåa efter 20 omgångar. Bara förlorat två matcher. Samma poäng som Manchester United. Galet mycket mindre målskillnad. Så ska vi utmana United om guldet, säger jag redan nu då, efter halva säsongen, då måste vi ta dem på poäng. Målskillnad, glöm det. Som det ser ut nu, utan att veta, så Manchester United blir alltid en svår nöt att knäcka. Newcastle ser ju fruktansvärt bra ut i år. Det har vi varit inne och tittat på redan. Sen är inte jag rädd för varken Sutton, Aston Villa, City har spelat skitdåligt, Arsenal spelar dåligt generellt, Tottenham 4-1 sist nu gick ju, ja, så jag ser inget hot. Det är United och Newcastle som vi får kämpa mot. Men då med taktiken i ryggen som jag nu har precis gått igenom, så är det inte konstigt att det har blivit 11 mål på tre matcher. Just med tanke på att det är, förstå mig rätt, all in framåt. Vi kör så ryker, använd kreativitet ni har. Vi växlar upp, vi kör framåt och sen förlitar vi oss helt enkelt på den backlinjen som vi använder. Och vi har Lindböll här, vi har Espinosa som kommer komma in. Stäng den högkanten. Vi har Arnold och Webster här, vi har stängt den kanten. Vi behöver inte fylla så att säga med mer spelare. Mörs har spelat skitbra. Amat, lite halsvajig men helt okej. Okay. Vi har Vermaelen. Vi har... När Arnold spelar så har vi Webster att varva in. Skitbra. Nu skulle jag vilja försöka börja jobba inför sommaren och försöka hitta, förstärka den här delen. Mittendelen. Cohen kommer vi inte skriva nytt kontrakt med. Forshaw är inte riktigt kvalitet för den här nivån. Och då är det bara Karasjan och Wallis kvar och värre då. Och går någon ner så blir det jävligt slitigt på dem. Så vi skulle behöva ha någon till där. Men det kan vi kika på sen. Det finns ingen anledning. Ja, där ser ni. 16 och 12. Mandzukic 18 på 19. Fan, han levererar fortfarande bra. Alltså. Ja. Vi klipper här. Vi tar fönstret och januari i nästa klipp. Nu stack det iväg i alla fall, så nu kommer det bli skitlångt. Ah, men skitsamma. Hoppas ni har det svinbra. Fan, idag är en sån här jävla övertändningsdag. Allt går skitbra. Jag är svinpepp. Jag är ganska nöjd. Eller jag är nöjd med skinnen på lite. Jag tycker det funkar bra. Det är lite sådär, jag kanske skulle behöva den här egenskapsanalysen där. Vi får se lite, putta runt lite. Jag är inte nöjd med de här staplarna, de blir svinlånga och så vidare. Men det är på det stora hela nöjd. Hoppas ni är nöjda. Hoppas ni tycker det är kul att lyssna på de här rapporterna. Jag tycker det är skitkul. Och det drar mig för att sätta mig ibland. För jag tycker så här, fan, det kommer ta en stund alltså. Men när jag väl sitter här, herregud. Det är så jävla roligt. Och nu är jag själv hemma också. Frugan stack iväg och skulle träffa någon annan morsa och tog med sig Selma iväg, så att fan vad kul. Nu ska jag ta en kaffe och sen ska jag börja spela in nästa klipp faktiskt. Vi kör maraton, det är fan det jag sagt hela tiden. Bra, 25 minuter, vi stoppar.
57, 58, 59, 25 minuter, stopp.